Richard, vem som har hänt? Ja, jag vet inte riktigt. Tack så mycket. Tycks vara en man, Michael Brown, 43 år gammal, 1,80 lång. Tycks ha dött av nackskador. Nackskador? Tydligen. Står så här. Tjena grabbar. Tjena Peter. Tjena Peter. Tjena. Nå, vad har vi här då? Vi har fått reda på att det är en man som heter Michael Brown. Som är 43 år gammal. Ungefär 1,80 lång. Och tycks ha dött av nackskador. Vad slags skador? Ja, det tycks vara ett hårt slag på nacken. Av någon form av slagträ eller liknande. Okej, okay, jag förstår. Men det här ser ni på skolan. Fan, ser ut som ännu ett sånt här fall. Jo, det gör det tyvärr. Hallå? Ja, okej. Ja, vi kommer nu. Jag ska inte chef. Tjena. Slå er ner. Ja, tack så mycket. Så, har ni kommit på nytt av fallet? Nej, ingenting väsentligt, men vi jobbar på det. Låter mycket bra. Fortsätt arbeta och informera mig så fort ni kom på något nytt. Ja, visst. Okej. Ha det bra, chef. Ses sen. Ja. Det var skumt med chefen. Vad menar du? Jag vet inte, men det var något som gick skumt med honom. Din bil är det bara. Jag antar att du har rätt. Ja, hallå? Ja, jag kommer nu. Vi har fått en missing. Tjena, tack grabbar. Vi tar över nu. Ja, tack så mycket. Ha det så kul, grabbar. Ja. Ha, ska vi se. Förhör med James Dunham. Närvarande, Tom Smith och Richard Dennison. Klockslag. 14.43. Och, ja. Jaha. Jag har fått information om att du befann dig på Michael Browns mordplats. Vi minnar att du går kväll. Vi har starka misstankar på att du kan vara mördaren. Vad har du sett för svar? Vad är det exakt du tycker är roligt? Det var inte jag. Nähä. Så du menar alltså att misshandeln av din dotter inte heller var du? Eller vem var det som precis har blivit frisläppt från fängelset? Eller, vem var det som våldtog Catherine Cole? Vill du att jag ska fortsätta, kanske? Jag vill ha min advokat. Okej, visst. Får du spendera några trevliga kvällar i häktet då? Tack för idag.
på skolan. Det är på skolan. Hallå? Vi har fått in ett nytt fall. Ännu ett mord. Okej, jag kommer så fort jag kan. God morgon, Richard. Tjena, Tom. Vad har vi här då? Tycks vara en man, 43 års åldern. Greg Duncan. En 78 cm lång. Tycks ha dött av nackskador. Nackskador? Är det samma skada som Michael Brown dog av? Jo, det är det som är det skumma. Men någonting som är ännu mer intressant, det är att James Dunn har varit frisläppt från häktet igår. Tjena, grabbar! Tjena, tjena! Tjena, chefen! Vad har hänt här? Greg Duncan, 43 år gammal, 1,78 lång. Vad är saken? Nackskador. Inget mer? Jo, han hade spår av trä i... nacken. Bra, vi ses senare när jag är på skolan. Jaha, då blir det väl ner till stationen för tillfället då. Tjena! Tja! Har du förväntat något nytt? Alltså... Nej, alltså han nekar till allt. Hans alibi är starkt och... Ja, så du får inte reda med honom mer. Ja, okej. Okay. Men fortsätt jobba då. Ja, jag ska försöka få ut något mer av honom. Ja, gör det. Hej då. Hej då. Jaha, hur går det för dig då? Jo, det går bara bra. Förresten, har du fått ut av James? Nej, jag fick inte ut någonting. Han nekar till allt och ja, han är omöjlig. Ja, jag förstår. Vad? Vad har du på? Jo, det finns två offer till som har liknande skador. Mm-hmm. Allie Johnson och Matt Grant, båda var ju födda 1968, kommer du ihåg det? Allie mördes vid 16 års åldern och Matt vid 18, båda dog av nackskador. Där är kopplingen. Men finns det mer koppling då? Ge mig en stund bara så jag kan kolla upp det, okej? Okay? Ja, visst. Tjena grabbar, hur går det? Jo då, det går bra. Jag jobbar för fullt. Bra. Du, Richie, jag skulle behöva prata med dig. Ja. Följ med mig. Ja, visst. Verkligt. Fortsätter bara jobba på det helt enkelt. Ja, oh, spelar du brännboll? Ja, jag lånar ut den till grannen bara. Ja, fint. Ska jag ha kaffe då? Nej tack, det är bra. Nej, det var ingen alls. Jag ska bara hämta en sak i bilen.
utforska det. Nej, ingen ska vara så fina så här. Richard! Vakna, Richard! Dags att vakna. Ja. Fan. Så, ni kom på till slut. Du undrar väl säkert varför jag gjorde som jag gjorde? Det var någon störning. Vad sa du? Allt började i skolan. Jag var helt Elsa. Alla kan med saker. Dumma saker. Jag vill dras med det här i 8 år. I 8 år! Men ändå hände det oförglömliga. En automaten med snövlen på en fot när vi gick ner för trappan. Han ramlade ner och bröt nacken. Det var inte meningen. Men på något vis kändes det befriande. Ändå när jag kom till skolan så är min flickvän stod och kysste en annan kille. Jag blev djupförkrossad och fylld av vrede. Så nästa dag tog jag med mig baseballträd till skolan. Följde efter henne på eftermiddagen och slog henne med ett hårslag i huvudet. Hon dog genast. Nästan var Harry Johnson. Resten vet ni, Greg Duncan och Michael Brown. Det var de två värsta jävlarna. Helvete, nu är Smith här! Nej, va? Nej, sluta! Va? Richard!